Un mes tiene. Kanske de kommer svänga stendörren nu. Det ser ju inte ut som att de kommer kunna klättra upp här nu. Aj, jävla idiot! Vem? Kalle? Förlåt. Sorry for the strong word, men jag blev så jävla irriterad. Förlåt. Hur blev du då? Ja, det gjorde jag. Jag får ha 50 HP. Jag behöver bara... Det var inte meningen. Det gör inget. Spel rakt på mig bakifrån.